Kan vi få komma förbi? Tack så mycket. Åh, där är hon. Elsa, förlåt, drottningen. Det är jag igen. Får jag presentera prins Hans av de södra öarna? Ers majestät. Vi skulle ha... Er tillåtelse. Att gifta oss. Va? Gifta er? Ja! Förlåt, men jag förstår inte. Alltså, vi har inte riktigt rätt ut alla detaljer än. Det tar väl några dagar att planera ceremonin. Vi ska ju såklart ha soppa, stek och glass och så... vänta, ska vi bo här? Här? Absolut, ja! Anna! Åh, vi kan ju bjuda hit en 12 bröder så de också kan komma och bo här med oss. Nej. Massor med plats. Anna, vänta, lugna ner dig. Inga bröder kommer bo här och ingen ska gifta sig. Vänta, va? Får jag prata med dig, snälla? Ostört. Nej, har du något att säga så får du säga det till oss båda. Visst, du kan inte gifta dig med någon du precis träffat. Jo, om det är äkta kärlek. Anna, vad vet du om äkta kärlek? Mer än du. Du vet ju bara hur man stänger alla ute. Ni bad om min tillåtelse, men mitt svar är nej. Så, ursäkta mig. Ers majestät, om jag kanske kan få... Nej, det får ni inte. Och jag tycker ni ska gå. Festen är över. Stäng portarna. Ja, Ers majestät. Elsa, nej, vänta! Ge mig handsken! Elsa, snälla, jag kan inte leva så här längre. Ge dig av då. Vad är det jag gjort för fel egentligen? Det räcker nu. Nej, varför? Varför stänger du mig ute? Varför stänger du alla ute? Vad är det du är så rädd för? Jag sa att det räcker! Svart konst. Jag visste att det var något suspekt som pågick. Elsa.